Du kollade på mig. Nej, hon. Jag trodde det skulle. Ja, men det var jättebra, men sen så tittar ni in i kameran. Du får inte titta in i kameran. Hon tittade som. Jag rullar. Rullar jag. Det är tagning 29 och ljud går. Som att de står vid den där dörren där borta. Okay. Nu rullar vi. Vi rullar. Hej tjejer, har ni haft en fin sommar? Ja, helt okej. Ah, underbart, jättehärligt. Eva? Alltså, jag tror att... Nej, jag vet att ingen tror jag. Alltså, jag vet inte. Det var ju jättebra! Ja, det var jättebra! Så du lägger, du tar din hand så. Så, och sen ska ni, ni ska inte ens pussas, jag är snäll, du stod puss i det här från början. Va? Precis, så du ska luta dig som att du ska pussa henne. Så. Bra, då gör vi det nu. Okej. Okay. Yes! Där satt den, där satt den. Har vi det? Ja! Rullar! Stå sig. Tack. Jag förstår. Kolla hit. Rulla. Klapp. Tack så jättemycket för att ni har tittat på det här klippet. Och glöm inte att prenumerera och gilla och dela och likea och kommentera och sånt som man kan göra. Och glöm inte för guds skull inte att titta på Jobbigt på SVT. Hejdå. Det där var jättekonstigt. Ta inte mer där. Hejdå. Nej, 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 nej. Det där gjordes inte. Om ni tar med det, jag kommer bli ledsen på er. Hejdå!